Näskraftstation ligger vid Dalälven söder om Avesta. Eller nedströms Avesta, om man så säger. Det blir ju öster utifrån Avesta. Det är 2,5 mil ungefär. Och där har vi ett fall som kallas för Näsfallet. Och det började byggas ut på 1890-talet någonting. Och första delen togs i drift 1898. Med 2 maskiner för valsverket, alltså i Näs. Sen byggdes det väl ut för Horndals järnverk. Grunden lades ut för 15 maskiner från början. Så långsiktiga var de även då. Men eftersom Näs kraftstation motsvarar halva Sveriges produktion på den tiden, så var det svårt med avsättningen. Och för att fortsätta med utbyggnaden, så 1903 skrevs ett kontrakt med Sandvikens järnverk om viss leverans. Alltså. Och då fortskred bygget. Det är en av landets äldsta stationer. Om inte den äldsta, alltså. Och det i den här stora formatet, så är det väl den äldsta och mest unika utav. Och det är Vattenfalls äldsta som ännu är i drift. Den är näst störst i Sverige vad det gäller antalet aggregat. Det är bara Trollhättan som har mera aggregat. De har 15 mot 13 här. Men effektmässigt så är den här gamla stationen liten. Den är ju bara på 6 megawatt. Ja, då på en enda minut här så stoppar vi hela kraftstationen för gott, där folk har gått i nästan 100 år och fått sin utkomst. Det känns faktiskt lite vemodigt, måste jag säga. Vi får väl hoppas att det blir något vettigt utav den här gamla fina stationen i alla fall. Vi som jobbar här, vi ser ju mycket positivt på om det skulle bli ett museum. För det är ju ändå det äldsta som Vattenfall har.